sån här enorm hunger. Ut och jobba. Ut och gripa. Ut och gripa. Det är kul att se om det funkar. Verktygen och grunderna har vi liksom pratat om och gått igenom. Men hur de ska användas, det återstår att lära sig. Jag tror man kommer att försöka sätta sig in i jobbet som sådant så snabbt som möjligt. Jag tror det kommer gå ganska smidigt. Välkomna till jobbet. Vi har ju blivit lite fler nu när vi har fått hit aspiranterna från Polishögskolan. Befälsbilen besätts av Loben Magnusson och Peter Sjögren. Manskapsbilen utav Ann Martin och Leffe Karlsson. Med mig i bussen 3470 så åker aspiranterna då. Tony Strömgren, Peter Stenberg, Anders Hultin och Anders. Imorgon. Då blir det att låsa nu och så när den där tänds då så... När B tänds? Ja, så trycker du in den knappen. Så. Blue till I sista. Varmål. Mika. Ja, de flesta fick ju börja på krim då, sitta inne. Men jag och Peter Farsta, vi fick börja på ordningen direkt. Ja, jag jobbar inte på Normand, det är många som säger. Normand, det är det som står i tidningarna och sådär. Och det händer ju saker nästan hela tiden där. Det är ju rätt som jag bor i det här området, Farsta, då. Så tyckte jag det skulle vara kul att arbeta här i det området man bor. Vi gör väl så att vi kör igång och tar det lite lugnt. För på skolan har man ju chans att göra ett misstag. Här är lite problem, för skriver man fel på de här, va? Så måste de återkallas och rivas upp, och det är ganska mycket jobb, så att vi tar det lite lugnt. Olof Rickard Kalle, röd bil, förlåt. De på i 4 timmar fixade rattlåset för de hade knäckt den. Så jag har inte kopplat in hastighetsmätaren, så jag vet. Visst, jag såg det för sent liksom. Ja, jag vet inte, jag kör du 60-sving eller? Hur mycket får man betala? 600 kronor. Okej, vad fett. Ja. Det är roligare för de pengarna. Ja, det kan man helt klart ha. Det känns lite konstigt att skriva på en sån här tjej som har kört 12 km för fort. Liksom. Kanske lite onödigt tycker man. Ja, jag måste dra gränsen någonstans. Vad vill jag säga? Nu stannar ju vi i alla fall. Nu stannar vi, så nu löste vi det. Har du något ID-kort? Va? Har du något ID-kort? Joo, ID-kort. Henkilö tulis tossa. Joo, minä tiedän, mitä sinä tarkoitat. Mutta kun minulla on se tilauksessa ollut jo yli kuukauden. Man kan bli väldigt mätt på det här med att känna de här alkoholdoften och det här. Och luktar huggor rent ut sagt om. Ja, det var ingen rolig dag det här. Nej. Nej, jag skulle ju springa in ett ärende på posten och då skulle han stanna här och släppa in mig, va? Då kom han ju så han körde in och skulle backa här lite grann. Så kommer han med, boop, säger det bara, rätt på honom. Så länge ingen människa blir skadad så får man vara precis, precis. Men vad jag är. Den är skattad och försäkrad, den ska besiktas. Jag tar ju hand om till en kompis liksom, den ska besiktas. Men det måste innan, är du på väg till bilprovning nu då? Nu? Ja. Är till verkstaden. Till verkstaden. Postadress. Där ska tyngden.
också då. Och så nollor. Får vänta en stund på sträck. Stopp. Vi får vara behjälpliga med 3110. De har haft dödsfall. Brännkyrka, Kyrkogatan 66. Frun till den avlidna finns i lägenheten. Och hon är lite rätt handikappad. Och har inte förstått vad som har hänt. Så att vi får åka dit och se till så att hon förstår att maken har avlidit. Han har legat ett tag i lägenheten. Hon är klar att gå och prata med honom, så det är inget att hon är civil. Ja, de sa det att hon verkar inte alls puckon och sånt där. Nej. Utan hon verkar normal. Det är bara det att hon var väl chockad att han inte svarade. Och så. Men sen vet vi inte hur pass handikappad hon är. Hon kan inte sitta själv. Hon kanske inte klarar sig alls själv. Ta dit pensionärsskolan. Ja, precis. Vi vill inte åka dit. Först skulle vi ta längre tid av stenen i jorden. Sen så vill vi sitta en hela natt. Trevligt, men det gick faktiskt väldigt bra. Hon var väldigt ledsen, men det man gjorde, det var i princip satt som fick hålla handen när man satt bredvid. Och verkligen, man fick anstränga sig för att verkligen inte ljuga, för hon menar på att snälla ni, säg att han lever, säg att han inte är död så här. Men det gick bra. Det som var obehagligt var väl att hon var rullstolsbunden och frågan är vad som kommer hända med henne nu. Så gör vi när det gäller dödsfall, så är det ju väldigt angeläget att utredningsmannen får det här redan imorgon bitti. Mm. Det ligger på en specialsen. Ja, man river ur gulkopian och lägger till honom. Och där lägger vi det här. Aha. Sen att den här anmälan går ut på registrering. Det tar ju ett dygn extra.
är längst in där. Klarar du att gå in? Ja, det går bra. Bra. Ja. Sätt dig längst in. Vad gör du här då? Tittar på vaktavlösningen. Jag tittar inte på någon jävla vakt. Vakt upp och upp nu. Nej du! Jag är inte på det. Visst är det sorgliga liksom hur folk har, eller hur det har blivit för folk då. Visst är det synd om dem, men jag personligen kan inte tycka synd om alla liksom. Då orkar man inte jobba själv. Nu fan om jag tycker, ta din läkare. Ja. Men annars det här med att köra då fyllon så här som ligger i parken, det tycker inte jag är något, jag ska säga, skit. Jag tycker man fyller en bra funktion när man gör det. För jag menar, när de ligger där helt utslagna och barnfamiljen, de vågar inte komma ut eller någonting. Jag tycker jag gör det med allt som hänger, tungt som hänger och slänger sådär. Inte just skinnjackan gör ingenting, men batonger och sådär tycker jag. Det är skönare att ha skinnjackan, den har man inte i skolan. Den är mycket skönare än att ha den här stora parken som jag använder. Det här är då det nya tjänstevapnet jag har fått. Och det är lite skillnad mot det som var innan. Lite större och kraftigare då. En 9 meters sicksaver heter det då. Släpet är inne och gör anmälan på Vällingby. Så att i skrivande stund så är vi efterlyst här då. Men då får vi ni komma och hämta den med någon bärgare och sådär med den här bilen. Eller ringer ni till ägaren utav den som står registrerad på bilen och hör vad det är för någonting. Kom. Men är det du som har kört hit bilen? Vem har kört hit bilen? Jag förstår det. Ja. Är det för dig? Har du information på det? Nej. Va? Nej. Han säger att han har kommit hit i morse. Med släpet? Ja. Vem är släpet då? Vem har ägare? Ja, Texaco tror jag äger. Texaco, har du hyrt det? Nej, inte jag inte hyrt. Vem har hyrt det då? En polare. Vad heter han då? Thomas heter han. Thomas, någon mer? Ja, det heter han säkert någon mer. Var bor han någonstans? Det vet jag inte. Hur får du till kontakt med han då? Ja, jag väntar på han. Väntar du på han? Har du träffat honom förut då? Ja. Har du träffat honom förut då? Var? Ja, när senast? Ja, när senast. Ja, vad är det? Ja? Vad är det för fel? Ja, det är stulet. Har du någon mer vass på det? Nej, ja, inte. Jag frågar bara en gång. Ja, jag frågar bara. Det finns aldrig att sticka med något som finns. Nej, för då vet du vad som händer. Ja, det finns aldrig. Är det här då? Det är alla bilar då? Ja, det är bra. Kniv var det också. Jag vet väl att man inte var på sig. Det är ju en fjärrkniv. Ja. Nej.
Nej, får man inte längre, vet du. Första juni. Du körde emot färdriktningen här. Ja, jag vet. Vet du om det också? Mitt framför en polisbil. Ja, det såg jag tyvärr inte. Jag vet min dumhet. Och sen så kör du igenom det här området, taxiområdet där. Det visste du också om, eller? Jag visste om hela min handling. Ja. Av brådska, av dumhet. Men de har bilbälte på så man kör bil också. Det visste du också om. Ja, grejen är att jag tänkte sitta på med bilbältet. Men jag har som brådskande grej för... Eftersom jag kör budbil nu. Ja. Vänta här lite. Ja. Vad säger han? Jo, han säger så här. Att han fick ett brådskande samtal och han var väldigt bråttom om han skulle åka med olika... Men du, det är inte... Det spelar ingen roll. Han säger att han har kört mot färdriktningen och kört igenom det där och... Vi rapporterar för fordon mot färdriktningen. Kille. Plus... Han ska ha glasögon stå. Ja, just det. Ja, då ska det stå linser, vet du, om det ska vara linser. Han ska ha glasögon, ja, just det. Nej, frågan om han har linser. Ja. Men jag ska se. Det är alltså bot nummer 30A. Och sen är det här med säkerhetsbälte, det är alltså 201. Det är väl ingenting man längtar efter, den typen av jobb då. Men det är väl sånt som ska göras också. Men man själv så tycker man väl kanske att, ja, i och med att man ser det här på Sergels torg till exempel varje dag. Man tycker att det borde gå att göra någonting mer liksom. Nej. Bestämd adress, har du? Nej, ja, men det spelar liksom ingen... Det här är alltså otroten fordonstrafik. Ja. Då får man inte åka, punkt slut bara. Ja, så är det här. Ja, det gör det. Hur mycket kostar det? 300. Jag svänger för... Jag var bakom falla för jag lastat ner bröd i Kungsaren, va? Ja. Och sen jag svänger direkt till höger. Ja. Och då är det skyltar där uppe att du får köra. Jo, in. Men det var bussen där. Jag har inte sett den. Nej. Mm. Och sen också när man kommer från andra sidan. Det är så svårt alltså. Och sen därför det är också på den sidan. Det är bara för, vad heter det? Det är bara lastbilar som får köra mot den sidan. Så det är samma sak. Men det är oförsäkrad alltså, Tom. Ja, oförsäkrad är det. Kom. Okej, tackar för uppgifterna. Slut, Tom. Tack du, klart. Har du ett chilenskt körkort? Ja. Ja. Har du skickat in det till länsstyrelsen eller? Nej, jag flyttade i juni. I juni hit till Sverige? Juni och juli. Nej, flyttade. Ja. Flyttade på nya hus. Ja. Ni är hemma. Jag sitter här att jag vill alltså ha någon som kommer hit och talar om för mig var planteringen börjar. Hon säger att hon skiter i vem som gör det. Hon bara lägger 500 kronor. Min fru och mina barn sitter här. En av mina pojkar ska gå och kissa där inne. Han går in på toaletten, kommer tillbaka. Hon sätter 500 kronor stöter. Och jag har till och med betalt för den. Och då säger han det för parkeringsförbudet. Jag sa, härifrån börjar den. Det står ju en timmas avgift. Hur ska jag kunna läsa? Vad som är rätt, vad som är fel, tala om för mig. Han försökte hindra det, tog han tag i kläder över. Ja, han hindrade det. Jag tog emot mig hela tiden, jag fick inte gå. Om du går så här, då gick han om det, ja, så stoppar det. Så här hela tiden. Så puttar hon mig så här, det är hon som har puttat mig istället för jag. Och jag har varit här 20 och jag har aldrig mer i mitt liv har bråkat med någon. Nej, vi väntar lite och vi kollar vad som har hänt. Hon är så aggressiv. Hon bara lägger på lappen och går. Jag säger till henne, snälla lägg inte på lappen, jag har betalt. Och titta här, det börjar en linje härifrån. Det är bara parkeringslinjen. Det står där en timmes avgift. Här är parkeringsförbud, vad jag förstår. Gapa, skrek, jävla kärring, jävla fitta och ja. Allt du kan. Men det var den här, han är svart skinnjack i alla fall. Han så knuffade ut i gatan och försökte hindra det. Precis. Du vet, när knuffade hon uttaget? Hon knuffade min kusin, han som har skinnjack. Det är han som äger bilen. Ja.
får skriva att han förnekar brottet då. Fyra dagar. Och sen får man berätta vad som var upphovet till det hela. Det blev inte så bra, men det blev något i alla fall. Han blir man sittande ett tag. Om man inte blir snabb eller. Men sen är det så, jag menar, i Stockholm och dess trafik, det är liksom en huller om buller allting. Det är ju anarki, mer eller mindre. De har ingen respekt folk överhuvudtaget när man kör i den här stan när det kommer ett målat fordon. Ingen respekt alls tycker jag folk har. Ställer framför den här Saaben direkt i höger. Vad tror du har snott då? Det sa du. Det var stolt då över att vi hade lyckats sno på just Olén som är en sån här stor affär. Därför alla andra, de vågar inte göra det. Men sånt där man ska ha 125 spänn. Ja precis, det är därför att de är så dyra va, alltså, sakerna. Så, liksom, måste man ha sådana 125 kronor? Nej, men de som har de här affärerna, de stora varuhusen och det, liksom, de sätter ju otroliga priser va. Man kan men vet du varför de sätter priserna för? Vet du hur mycket jag snår på Lens? Det är det som kostar alla andra konsumenter att folk snor. Det är det som höjer priserna också, det är inte bara det, men det är mycket det. Men om folk inte snodde, skulle de sänka priserna då? Nej, men priserna skulle inte gå upp kanske. Men då skulle de hela förstår hur mycket folk snodde? Tänk inte, det är bråkdel som åker fast. Pappan kom ju dit då. Så hade inte han varit där så hade, vi kossat händerna. Men i övrigt så hände inte så mycket mer. De är under 15 år här, 12-13 år. Så man får hoppas att han då liksom tar tag i hela och säger på välvalda ord då. Så de verkligen tar tag i tjejen. Annars händer det ingenting. Han går tillbaka till oss. Vänta. Där väntar resten finns. Så får de sätta sig i varsitt rum där. Och är det så att de inte gör som du säger så låser in dem och väntar resten bara. Men det verkar inte vara något problem med det. De är redan förhörda då på, nere på Norrmalm på P1. Sen har ju då de ringt till åklagaren, så de åklagaren har bestämt att de ska anhålla dem. Då transporteras de hit då, för att sitta i häkte. Så det är väl det jag gjort den första förhören då. Får man ju säga till då, så de har tydligen varit tillsammans när de stod med en grej att de inte snackar med varandra. Eftersom de pratar spanska, det gör inte jag. Mycket papper och mycket snattare tycker jag verkar vara för normalt. Otroligt mycket. Ja, just det. Det är så få som har legitimation och ID-kort på sig. Och det är anledningen till att vi kommer till plats. I annat fall så läser ju butikerna det här själva då, genom att skicka in en butiksanmälan. Och han satt ju liksom bara och skrattade åt oss. Det var ju uppenbart, han förstod ju alltså vad vi sa på svenska, men han visste inte var han bodde, han visste liksom ingenting. Han drev ju alltså med oss. Då blir man förbannad tycker jag. Och sen om man säger, om vi visste då att systemet var så att de får en straff i alla fall, för att han sitter och skrattar, då kan ju vi också skratta, det spelar ingen roll, då vet vi att det ordnar sig. Men då att man tycker att i och med att de inte får så mycket sen ändå så kan de i alla fall vara en allvarstund där tycker jag. Man kan inte bli arg varje gång man har med sån där att göra. Humöret måste vara topp.
Det är helt fel att ni tjejer snackar med honom. Va? Han ser ju liksom... Det är ju luft för honom. Va? Mm. Men det är sånt också man lär sig erfarenheten. Ja. Du vet ju det. Mm. Men de får ju ta det. De är ju tvungna att ta det. För sen så kommer ni kanske åka solo. Va? Ja, precis. Ja. Det är 50% är ju liksom... Utlänningar som inte gillar kvinnor, så kanske vi åker själv. Alltså. Ja, då måste man ju. I alla fall så lär man sig då att man kanske är på våget en gång. Ja, lite sån inställning, det visste man inte. Då har vi Kjell Andersson, kvällens kommissarie här, tillsammans med fem grupper. Har sitt i kommendering. Så det ska väl vara lugnt ikväll. Sen har vi Svingen här och Lisa. Bra. Sen har vi Lasse Kirkfansson i stora jouren och Lennart på baksidan. Sen är det Roger och Bengt och 11.10. Ja. Sent avbrott. Och sen är det Kent och Anders 11.70. Tidigt avbrott. Sen har vi Christer då, Sandell. Han kommer något sent. Han ska följa med piketen. Sen Robert, du ska åka med 11.70. Och Karin ska åka med 11.10. Sparka mig nu också, va? Dumma kärring. Kärring för dig! Exakt! När du gör sådär, för det var ju roligt längre, ska du veta. Men snälla, du är det som inte vill säga. Vad gör du henne då? Du är tyst nu. Är jag tyst? Ska du veta det här, du? Emil kommer hit han sen. Det heter han. Det blir för advokaten och ska sätta dit dig. Jag har suttit så många år och sett skit här. Jag skriker på hjälp då samtidigt och försöker sparka oss. Så är det. Vi vet inte riktigt det. Vi funderar på det, för du har ju fått åka ut då, andra aspiranter, åka med piketen. Fast jag väntar på att bli uppropad, men det har inte hänt ännu. Vi vet inte, faktiskt. Jag tror inte det. Jag tror inte de gärna gör det. Jag vet faktiskt inte heller. Fast det har ju varit en tjej i piketen, så egentligen så borde det ju gå. De har ju... Ja... Speciella förstärkningsvapen och utrustning för att ta sig in då i lägenheten. Men det, ja, det är någonting kanske som man är intresserad av. Då. Ja. Hur länge ska man jobba för, liksom, för att kunna söka? Är det någon grundkrav? Det är cirka 5 år kan man då räkna. Vissa krav man ställer på sjukvård och vissa fysiska krav. Så att man anses som lämplig överhuvudtaget. Mm. Varför går du med tom knivfodral på? Varför? Va? Varför går du med tom knivfodral? Sorgligt, fan.
hade de i bilen? Ja, det är fullt med inbrottade verktyg, om man säger så. Det är skärbrännare och kofötter och det är dylikt. Den här, hörru du! Stå kvar här. Den där bultsaxen är nu. Jag vet inte, när jag åkte med de här, det verkar vara en jättebra kamratskap och gemenskap och bra stämning i bussen och roligt jämt, full fart. Verkligen på hugget jämt. Men det som får ut västra verket då, det är ju piketen, så att vi får köpa våra västra själva. Och Jannes västerman, den kostar 4 500, så att det blir lite man får lägga ut själv om man vill känna sig lite säkrare. Man går och återgår. Man är mycket blada. Det är ett helt annorlunda jobb jämfört med vad som sker in i stan. Man får hjälpa folk till rätta, hitta toaletter, bagageinlämning och checka in och vart de ska och så här. Mycket folk som kommer fram och frågar om både det ena och det andra. Jag tycker det händer alldeles för lite här. Det är kanske någonting man värdesätter när man har jobbat ute i 10-15 år och man börjar kanske bli trött på buset och fyllon och så här. För det är ju väldigt lite av det här ute. Man får mer kontakt med vanliga människor och hjälpa till och så här. Snusdosa. Ja, visst. Vi ska vara speciellt vaksamma då på väskor som står utan någon som tittar till dem. Man får vara extra vaksam på personer som går ner i hallen som inte verkar ska resa eller verkar vänta på någonting. De går här kanske hela dagarna eller någonting. Försäkliga meddelanden. Passagerarna Kilenstam och Västerberg resande till Barbados. Det är nästan roligare ute i verkligheten då än vad det var på skolan, tycker jag. Även det är liksom tråkigt att hålla på och åka på inbrott och folk som har dött och så här, men det är liksom ett bra jobb, tycker jag. Det har gått över förväntningarna som man har fått från skolan, tycker jag i alla fall. De har fått lite skrämselika så här ibland från där då. Sen tycker jag det är bra. Folk har kommit tre. Jag tror att man händer någonting klockan ett mellan ett. Mellan ett och två, så du kan man räkna. Eller klockan tre kommer pojken. Och fem över tre kommer jag. Tog ingenting här. Två för att bara öppna, va? Och låda var också är fett. Jag har stängt det. Och det var Bills nickel. De tog det, hade två fotokamera. En ny som vi köpte förra sommaren från Grekland. De tror att det är fjällkontrollen för ett video. Fjällkontrollen är de två delar. De hann kanske då den andra också. Och sen tog Bonnes båda två stereo. Som vi köpte förra julpresent. Och jag har alla kvittor. Alltså. Tur som jag har sparat allt. Jag tänkte ta dina uppgifter, adress och personnummer och allt det här. Ja, just det. Har du någon legitimation på det? Det går jättebra. I mars flyttar vi hit. Vet du vilka märken som är nya på dörren? Ja, visst. Ja, visst. Ja, visst. Den här är ny. Den och den, det är gammal. De här är gammal. Alltså, den här är ny. Den här är grejer, alltså, den är nytt. Vad ser det ut om? Man springer nästan till tunnelbanan, så det tycker jag för jävligt. Ja, jag lider lite med dem nu. Måste jag säga. Även om hon får tillbaka då, grejerna på sin försäkring, så alltså, är det inte hennes grejer hon får tillbaka. Så det är tråkigt det där. Ja. Hur låg det? Ja.
fru. Är du med dig? Hallå? Ja. Yeah. Är du med dig? Vart är du på väg? Ska du till någon? Nej, men jag går väl dit. Jag har ju en bostad. Va? Du har ingen bostad alltså? Va? Du har ingen bostad, säger du. Nej. Du får gå vart du vill, va? Men jag menar... Du ska se mig alltså. Ja, jag tycker inte det, så jag tycker faktiskt inte. Var ska jag gå någonstans? Nej, men det vet inte jag heller i så fall. Har du ingen bostad, då vet inte jag hur du ska göra. Har du ingen som du kan bo hos eller någonting? Nej, det har jag inte. Det har du inte. Nej, du har inte lätt. Sen ni jobbade sist så har det förts in drygt 30 personer. 18-19 av dem är lobbare. Några... rattfyllerister, några gripna för stöld, misshandel, bedrägligt beteende och så vidare. Den vanliga skörden. Jaha, då blir det så här att Urban är yttre eftersom Sigge inte är här. Jag har ganska många jobb en natt. Jag var med om att det bara var i två bilar ute en fredag natt. Och distriktet är ganska stort. Kom nu. Han är gripen. Våld mot tjänsteman. Nej, märkte du. Sätter du röra här? Nej. Kalla upp. Kalla upp. Nu tätar vi den råd till polisen. Den här familjen, det är bara spriten då som gör att det blir såna här helger för dem. Det, de ringer i princip varje helg och talar om att nu är det fel, nu ska vi komma. Äntligen! Äntligen! Jag orkar inte! Det är jävligt! Jag vill gå hem, jag orkar inte gå om min bil. De kommer hälsa mig, ja. Ja, där är dina väntar så du ska få vara där. Jag ska köra hemma så du glömt. Jag kanske sova hemma. Nu kolla Mikasen. Se bara maat on. Tää. Ja go hemma. Tää. Det är mycket fylla och bråk. Stan det där. Man kan ju bli skickad på vad som helst oavsett om man är ny aspirant eller... Var det länge här, men så man får ju vara med mycket, man lär sig mycket, det gör man. Så på det viset tror jag det är väldigt bra att jobba här. Ja, hon lever det hela. Ja. Hej! Har du varit på fest? Du låg och sov i en stentrappa förut och det tycker vi är olämpligt. Nu får du sova här några timmar.
Där får de fylla i sen. Vissa i distriktet får ju plats med Södertälje också. Öppna dörren. Öppna dörren. Öppna dörren bara. Nej men du känner mig Jorban. Får jag prata med dig snälla? Nej men snälla du. Snälla du. Snälla du, får jag prata med dig? Du. De kompisar. Öppna dem då. 8-5. Ja, jag har fått kontakt. Ja. Du var så här, Mikael, jag har inte på sig höra. Folkarna kom mot dig. Jag hade tårgas beskött för näken. Det kan ni, om ni vet upp det ska ni göra det. Det får inte göra det. Tårgas. Jag stod i ett rupa. Jag gick in, jag smärsade ett bord. Jag sa, är det någon jävla svatska den här stan så kan ni komma nu. Då blir det så här att 28, det är tydligen lite bökigt ner på stan. Vi får ta sticka ner dit, det är tydligen något problem nere vid stad. Mm. Jag håller i el nu. Ja, det här. Du längtar inte tillbaka till Lima. Nej, inte än inte. Än vill man vara här och jobba så. Man får vara med på det mesta så att säga. Man är ny vill man vara med där det händer saker hela tiden. Det är inte så stort distrikt. Det händer väl sina saker där uppe också. Men kanske lite mer död tid. Det går väl i vågor det kanske. Du, jag skulle höra lite med dig. Det gäller Lindesnäs här den 1 juni. Så var det lite slagsmål mellan några flickor där. Vad har du sett av själva bråket om man säger? Var du med inne på pubben? Jaha, ja. Mm. Ja. Men var alla med? Alla tre med bakom knuten så att säga? Jag fick ju höra att man skulle till landet och sådär. Ja, de andra eleverna också. Men du som ska dit, där händer ingenting. Och du som ska dit, ja, till landet, det är ju, ja, det är ingenting för dig det här. Och sådär va. På retan lite, men jag kom hit så var det faktiskt väldigt överraskad. Både på polisstation och ja, vad som hände. Man visste faktiskt inte att det var så mycket som det är ändå. Ja, för det har stannit till och med som inte till penningar. Så jag har haft BFA 800 i fjol. Och alla 5 öre, vet du, han då. Nej då. För mig kanske det är lite annorlunda än ja, de övriga. Kanske genom att jag har åkt skidor i alla tider och inte haft något riktigt jobb och ingen riktig utbildning heller för den delen. Så det känns jätteskönt att få ha en utbildning och sen att träffa så rätt att man tycker om det också. Så att det är en dubbel effekt. Ja, det är bra. Är det en tjej till som är polis som sitter på krimavdelningen då? Men det är övervägande äldre män. Ja, och variera lite med handplatorna, uppåt och ner och fram. Början då när jag kom då. Så första gångerna så sprang de ju gärna runt mig där från och tjej. De visste inte riktigt hur hårt man kunde tackla så där på innebandyn. Men efter några gånger så kom de väl på att det gick ganska bra det året. Så nu sitter man i vägen för det mesta. Den här mannen nu har gått härifrån vid 3 tiden på morgon för 2,5 veckor sedan. Är i dålig kondition, opererad för kärlkramp sedan 1 år tillbaka.
Han har gjort så här vid tidigare tillfällen, men då tar vi bilen. Så att vi börjar söka, tar då hundarna går vägen ner. Vi andra, vi går igenom de hus som vi hittar på neråt i byn. Vi utesluter det här tills vidare. Sen letar vi genom skogen runt omkring de områdena. Närmast så att säga där då. Vi hade skotrar och åkte runt och letade, men vi har inte hittat honom än faktiskt. Det har varit en vapenstöld i Södertälje efter inbrott i en villa. Den 21 mellan 07 till 15 så var det inbrott i en villa då, och man tillgrep en studsare, fabrikat Husqvarna och ett hagelgevär Hammerless. Vidare så har det skett ett inbrott i Huddinge i Segeltorp. Även det är en villainbrott. Där har man stulit en Walther PPK 9 mm och en Unik kaliber 22. Man har brutit upp ett kassaskåp i en villa. Ja, men det brann rätt skapligt här borta på den där sidan. Han såg in genom ventilen. Mm. Det verkar inte vara någon hemma. Jag hoppas för guds skull att det inte är någon. Den börjar gå. Har du det? Ja, den börjar smälla här. Ja. Här ser du. Ja. Där. Där ser du att det brinner rakt in i ventilen. Men de kom precis, så är det lugnt. Jag står inte i fönsterbjuterna då, för de kommer de strax. Är det här? Ja, här. Ser du någonting? Ja, det ser inte. Det är klart. Kan jag inte hemma bakre? Vi ska ta reda på de som bor här, vad de heter. Vi kan underrätta dem. Och sen ska vi även ta uppgift av han som har larmat. Det är alltid bra att ha förstahandsuppgift på var det brinner och sådana saker. Ja, bra. Jag har alltid varit så här lite, vad ska man säga, det ska hända saker hela tiden, det ska gå fort. Jag har styrt hela mitt liv. Men jag tror att jag har lugnat ner mig ganska ordentligt sen jag kom ut faktiskt. Är den personen då som man har någonting med att göra då, är den lugn så blir man själv lugn, och då blir det inte så upptrissat som det blir, som det lätt blir på skolan på övningen när allting ska dras till sin spets då. Att de som man griper om händer tar eller ska förhöra någonting ställer sig på tvären och försöker sticka därifrån och så. Det är inte så mycket sånt ute som händer i verkligheten. Jag tycker ofta att Svensson är värst att ha att göra. Vanliga, hedliga medborgare som utan någon anledning får kontakt med polisen. Oftast mycket, mycket mer avvokt inställda mot polisen än vad de kriminella är. För de är så vana vid att träffa oss. Sen så gick jag in mot hörnet, för det är bättre att få spark i ryggen än att få spark i ansiktet. Så då ställde jag mig med ansiktet inåt väggen och ryggen utåt. Och då försökte de sparka mig mellan benen, men då satte jag handen under. Så sparkade mig på handen. Ja,
Så det är alltså först en spark i ryggen och sen en spark riktad mot skrevet, men du tog den på handen. Tog den på handen. Och så sa hon så här, säg till av vakten eller vad som helst. Du har inte gjort ett jävla skit, jag är vittne! Det är det han som har gjort. Om inte han har gjort så har han gjort. Det är någon av de två, jag såg inte för att jag vände ryggen till. Du såg inte den som sparkade rutan? Jag såg inte. Nej, jag såg att de tre var tillsammans. Det var killarna. Hon, tjejen, gjorde ingenting. Stod bägge och sparkade på rutan alltså? Ta killarna. Nej, det var någon av killarna, men tjejen gjorde ingenting. Utan det var någon av killarna. Mm. Men hon klir över hela jävla hons tull. Ja. Och då gick jag över och då hörde jag någon säga, vad fan, han såg vad som hände. Du är Norrholmsgatan va? Vet du vilken nummer Konsum låg på där? Nej. Konsumbutiken börjar vi. Korsningen Hornsgatan. Hornsgatan, skriver vi här. Förut så var en kriminell för mig någonting väldigt abstrakt. En kriminell, det var någon... Det fanns liksom tjejer, killar och kriminella, eller vad man ska säga. Det fanns ju, det var något helt annat som inte fanns i vanliga samhället, utan det var helt annorlunda individer. Då. Men nu är det, jag har liksom, man har ju mött dem, träffat dem och insett att det är också människor. De äter dem också, som alla andra. Man har lärt sig så pass mycket mer om samhället i stort sett. Så att man står inte på samma grund. Ingenting. Ja, jag skrattar på fan. Du ska få en tredje. Och sen kan inte du jobba med som polisen. Jag har haft så mycket. Vad fan sa man? Har man något hopp om framtiden? Nej, inte man har lite bajs. Du får trycka ner oss igen. Inte man har bajs, det är du i käften. Vad sa man här? Framtidens hopp. Ja, vi ligger full den där, tackar. Nej, det var man ju inte egentligen. Var det jag som var elak? Vad var det, Klarbergsviduktorn? Jag brukar inte skriva det som har hänt va, på de här konkreterna. För jag har nämligen varit på förhör för sånt här. Och då är det bra skrivet allting. Vad som har hänt. Så. Det finns ju ingen som kan slå hål på alltså. Då har du ju täckt upp alla varianter. Men som sagt, det blir ju mycket personligt va, med hur stora delar du vill ta med. Men skriver du nu bara förfull och lämna in det. Ja, då är det så mycket. Och så går han och gör en anmälan på det här och så blir du kallad om 6 månader. Så har du inte en aning om vad som har hänt alltså. Nej. Det är alltid så tungrot liksom. Det är det. Det tycker jag man märker nu. Man hör mycket vad andra säger. Det får man för sig låta gå igenom ena året utan den andra. För det kan man inte ta åt sig allting. Men det verkar väldigt så här att det tar tid när det händer saker. Och det tycker jag känns lite trist. Alla som är ute, de gör så gott de kan. Så mycket de hinner med så att säga. Alla har sina bra och mindre bra sidor förstås. Det är väl ingen som är perfekt här. Det finns nog ingen som är perfekt egentligen.